Hej på er och välkomna till ännu en vlogg. Hej, hej. Ja. Eller med oss. Ja. Idag så ska är det faktiskt Finnmarksturen, eller lilla Finnmarksturen här idag. Det finns ett mountainbike-lopp i Ludvika som heter Finnmarksturen, som är för vuxna, och sen har den lilla Finnmarksturen som är för alla olika slags barn. Ja. Så våra barn ska ju vara med. Mm. Loke är taggad till 1000. Ja, till 1000. Han ska köra 1 kilometer. Och Nils ska köra 100 meter trehjuling. Så att... Jättesynt. Ja, det låter jättegulligt. Så nu ska vi bara åka och hämta dem, för de har sovit hos sin farmor och farfar i natt. Vi har läst i alla cyklar och nummerlappar och allting. Ja, Lokan tycker om att på sig sina Sverigekläder. Så vi får se. Martin matchkläder. Precis. Så att vi får se om han kan ha dem på sig. Det är lite kallt. Ja, det är 16 grader. 16 grader. Men man kanske bara kan ha det under själva loppet, och så får byta om sen. Ja. Så insläpp är nu 10:35, så det är om 20 minuter ungefär. Och så går bommarna ner. Fucking boomfuckers fuck. Ja, ja. Du hinner inte gasa nu. Förstå. Så nu så ska vi alltså åka till farmor och farfar och bara slänga in dem i bilen i princip. Sätta in dem i bilen. Sätta bilen, ja. Kan man göra om man vill. Sula in dem från andra sidan gatan. Ablad! Ja. Nej, det är väl lite taskigt kanske. Ja. Hallå! Är det några tävlingssugna barn? Är det ni som ska tävlingscykla idag? Och vi ska snart cykla ner och titta. Precis. Vill du att vi byter om? Jag kan hålla en under där. Du har matchkläderna under. Mm. Den här tröjan. Under. Du kan ha tvärtom. Du kan ha tvärtom. Så sen när du cyklar så kan du ha bara matchkläderna. En buss och en krom och en... Jag ska tävla. Aha, ska jag få en puss och en kram först? Ja. Okej, vad snällt. Så måste vi göra. Ja, så får det ju bli. Och sen då? Sen ska du cykla. Ska du cykla långsamt? Nej, först. Ska cykla som fort. Som de gör. Ja, de där två pensionärerna där. Så snabbt får du cykla. Ja. Jag tittar bara framåt. Det är jättebra. Det är bra. Så här. Nej, precis. Så man ser vart alla andra som tävlingscyklar är någonstans. Det kommer att vara jättemånga barn där. Eller absolut den här vägen till racingbanan. Ja, det är absolut den här vägen. Loke, är du taggad på tävling? Mm. Ska det bli kul? Mm. Förstår du? Och Nisse med. Ja, Nisse ska också få tävla. Vet du vad han ska tävla idag? Först är det min tur. Först är det din tävling. Mm. Och sen dröjer det ett tag. Och sen är det Nils tävling. Och sen slår igen. Då är det min tur igen. Jasså. Vet du vad Nils ska tävlingscykla på för något då? Han ska köra trehjulingsklassen. 100 meter. Varför? Han är lite mindre än vad du är. Lite rolig fakta. Jag har själv kommit trea. På lilla Finnmarksturen. Säg bara det. Jag säger. Mamma, du har ett fyra. Sånt där jätte som... Nej, det var typ 200 tror jag. Står vi i startfållan här, Loke? Hur känns det? Mm. Känns det bra? Är taggad? Jättemånga andra barn här, kolla. Knut Elnefred, Amanda Ekberg, det blir superkul. Ekberg, Alma Stilberg, Agnes Mikkelsson, vidare. Tror de kommer ropa upp ditt namn snart då? Mm.
får lyssna. Gustav Granqvist, Erik Granqvist, Eskil Andersson, Linnea Mellung. Men vad sa jag? Nej, men Eskil Andersson. Får lyssna vidare. Olle Sjögren, Loke Karlqvist och en till Loke också. Loke Andersson. Där! Viktor Pettersson. Loke Andersson. Edvin Malmqvist och Tia Rydmell. Det var sida nummer två. Ja, men du kör med han. Ja, du lutar på mig. Duktig du är, Loke. Du bara följer efter alla andra. Kolla vem som är där borta då. Man vet ju liksom inte om man måste springa med för att han ska vilja cykla eller sådär. Så det var lika bra att kuta. Men det är lite jobbigt. Hej Loke! Heja, heja, duktig heja, där. Heja! Kom igen nu! Bra Loke! Jag kör på där. Det går jättebra. Nej. Heja Loke! Åh, vad duktig du är! Hej bror! Kom igen! Heja, heja! Vad bra det går, vännen! Ja, det är bra det! Heja, heja! Kom igen! Det blir uppförsbacken! Ja, nu får du ta fart! Och så får du ta i uppförsbacken! Åh, nu! Kom igen! Åh, heja på, heja på! Då kan du gå av och gå om du vill. Kom igen, Linnea. Trampa på. Kom igen, Linnea. Trampa. Bra, Loke. Kan du sätta igång och cykla här uppe igen? Kom igen. Det går bra. Nu. Nu ska du köra igen. Från här på bromsen här i utförsbacken, Loke. Det går bra. Det går bra, vänner. Kom. Gör så här. Jag håller i dig. Bra, Fia. Åh. Nu kör du igen, Loke. Hej, Loke. Vad bra det går. Fortsätt här. Hej på. Där borta är målet, gubben. Jag vet. Ja, det ska vara igen. Tack! Sofia! Ja, bland annat inte lätt. Nej, här kommer målet, gubben! Åh! Heja! Bra jobbat, Loke! Hur kändes det? Bra! Ja, bra, var det kul? Var det roligt? Oh, jag får cykla fram lite till. Ja! Vad fick du? Fick du medalj? Då blir vi lite mat på Sibylla. Jajamän. Så nu ska vi gå och hämta Nils trehjuling som ligger i bilen. Så är det snart dags för Nils start. Jag tror de öppnar follan om typ 20-25 minuter. Och sen är det start lite senare. Så vi ska hämta hans cykel nu. Så ska vi gå med han till start. Det börjar så småregna lite, så det är lite tråkigt. Men än så länge så är det hållbart i alla fall. Är det din tur att tävla nu, Nils? Ja! Ja! Ska vi hämta din trehjuling då? Är du laddad inför tävling nu då, Nils? Gå!
där. Ja, kolla där. Ja. Jag går det här. Ja. Tar vi fram din cykel nu då? Oh. På nummerlappen. Ska sätta på nummerlappen som precis som på Lokis cykel. Det är stressande. Hörru, lugna ner. Du är ju så duktig på att cykla trehjuling, Nils. Eller hur? Ja. Ja. Lugn. Så. Där drar han iväg. Då har vi lite uppvärmning här, lite baklängskörning. Lite framlänges. Nils, stanna. Nu är det snart dags för din start, Nils, på din tävling. Känner du dig laddad? Det ska bli kul att cykla. Du ska cykla härifrån, hela vägen bort till målet där borta. Din tur igen. Du är redan körd. Heja! Kolla! Jag lägger den där! Perfekt! Tack så mycket! Får vi köra upp här tror jag. Vi kommer locka alla. Lite blöt. Det var en arm. Det är så jävla blöt så det är helt sjukt. Det var ren i alla fall. Vad duktig ni var att åka, grabbar. Och du fick ju köra tillsammans med Nils också. Men jag ville tävla med Nils. Ja, du gjorde ju det. Men jag cykla med här. Ja. Och du ska köra imorgon. Nej, jag är inte klart. Vad sa du? Nej, du bestämde ju inget. Nu är det ju kört. Nej. Jag kommer fixa så att det är lugnt. Här kommentatorerna. De pratade om min video som jag la ut igår. När jag stod och grillade ute i regnet. Men på Facebook. De refererade till den nu när det började regna så mycket här. Så han tyckte att jag skulle... Han sa att han skulle fixa en plats åt mig. Så jag frågade, ska det inte regna imorgon också? Du har ju liksom cykelkläder och allting. Och en cykel. Har och har. Ja, men att förlänga lite grann. Det är din mammas tjejkväll. Nu ska jag i alla fall åka hem. Ta av oss allt det här. Och Nils ska sova. Jo. Alltså det var ju rätt kul dock att han var ensam. Han vann ju. Han vann. Nils vann, Loke. Såg du det? Och kom sist på samma gång. Ja, du vann. Han var helt själv i sin klass. Jag tror nog många kanske ballade ur med regnet. Eller så hade de redan somnat. Ja. God kväll på er. Nu har det gått jättemånga timmar. Det har varit ett jättekonstigt avslut på den här vloggen. Men det har i alla fall grabbarna lagt sig. Sofia ut och sin kompis och sådär. Men det blev väl en liten grej. Det var så här att kommentatorerna där nere på Finnmarksturen var ju sugna på att jag skulle vara med imorgon. De bara, vi fixar startplats och allting. Ja, det var kul så här. Sen när jag kom hem hade lagt grabbarna. Då hade båda kommentatorerna skrivit och bara, alltså du vi, på riktigt, du kör imorgon. De bara, lite kul hade det varit. De bara, vi fixar allt, vi fixar cykel, vi fixar kläder, startplats, allting. Jag bara, that's nice. Så att jag ska cykla stora filmaturen imorgon tydligen. Så vi kommer köra en hel video om morgondagen också. För det kommer troligtvis en ganska lång dag. 6,8 mil, alltså inte så jättemycket. Jag kommer ju kunna trampa mig igenom i alla fall. Men det är ändå 6,8 mil typ skog.
Så det kommer bli rätt tungt och det ska typ regna hela dagen imorgon. Så, men vi kommer filma lite grann först och sen kommer Sofia få ta över resten av videon medan jag sitter på biken då. Så hoppas verkligen ni vill kika på vloggen från morgondagen också. Får ni se mig svettas ännu lite mer än vad jag gjorde vid den här 1 kilometers löprundan som jag gjorde på Lokes lopp idag. Jag tyckte det var tillräckligt jobbigt, men tydligen ska vi göra det lite värre. Så tack så jättemycket för att ni tittade idag. Hoppas ni tyckte att vloggen var bra. Tumma gärna tummen upp. Fan inte det, jag nailar aldrig det där. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så syns vi i nästa video. Ha det så bra så länge. Hejdå!